Häromdagen hade Nyhetsmorgon på TV4 ett intressant inslag om analfabetism. Inslaget handlar om hur det är att växa upp med en förälder som är analfabet. Det handlade inte om demografi, men det nämndes i förbifarten att 800 000 personer är analfabeter i Sverige. Siffran 800 000 skapade en del reaktioner på Twitter. Vissa ansåg att den var tagen ur luften, andra ansåg att den var för låg och ytterligare andra ansåg att den var för hög. Siffran kommer från PIAAC, Program for International Assessment of Adult Competences, som är den internationella undersökningen av vuxnas färdigheter. Det är Statistiska centralbyrån, SCB, som utför undersökningen i Sverige på slumpvis utvalda personer och resultatet extrapoleras till hela befolkningen i åldern 16-65 år. Den exakta siffran från undersökningen, som publicerades i boken Analfabetism, det osynliga funktionshindret, är 780 000, alltså 13% av den vuxna befolkningen. Det här var år 2011 och den kommer att följas upp under år 2023. Utmärkande för de som anser att siffran är för hög, alltså att antalet analfabeter i Sverige är färre än 780 000, är att de genomgående använt en ganska strikt definition av analfabetism. Någon som saknar förmåga att bilda ett begripligt ord i huvudet från bokstäver på papper. Den definitionen är inte särskilt träffsäker eftersom det i princip bara är spädbarn som kvalificerar som analfabeter under den definitionen. Så i den vuxna befolkningen blir andelen analfabeter då nära 0%. Den mer praktiska definitionen av analfabetism är någon som har för låg läs- och skrivkunskap för att klara sin vardag, alltså någon som behöver hjälp på grund av sin oförmåga att läsa och skriva. Det är den definitionen som används i undersökningen eftersom den är mer intressant. Att någon kan uttyda att mor ror och att far är rar har ingen praktisk betydelse om det är det bästa personen kan åstadkomma, för personen behöver ändå hjälp. Dessutom, en alldeles för strikt definition av ordet riskerar att ge en falsk bild av att analfabetism inte är ett problem i Sverige. Och sen gammalt vet vi att de problem som inte kan erkännas inte heller kan lösas. Det är alltså viktigt att ibland kunna se verkligheten som den faktiskt är. Och där har SCB mycket att komma med.